Hej på er och god morgon. Idag så är det torsdag 1 oktober, klockan är 08.06. Och jag har precis tagit en dusch och har nu fixat till lite mina ögonbryn och ska helt enkelt ta och sminka mig lite grann. Tanken var, eller jag kan ju först säga, idag flyttar vi in! idag flyttar vi in. Hur kul, alltså vi har längtat efter den här dagen så länge. Vi har bott hos Kas föräldrar nu från i fredags, för att vi inte haft någonstans att bo helt enkelt. Och tanken var att jag skulle påbörja eller börja den här videon på ett annat sätt, att ni skulle få följa med lite så här typ nu de tidigare dagarna denna veckan på typ så här flyttstöd och såna saker. Men när jag filmade så insåg jag att men det var kanske inte så smart, för att det är ju mycket folk inblandat och ja, jag filmar inte så mycket andra människor på min YouTube-kanal liksom. Så då insåg jag att, det hade inte jag så mycket att filma. men jag kan istället ta och berätta lite vad jag gjort nu de tidigare dagarna den här veckan. Så i måndags var flyttstödet i lägenheten och städade. Och så på måndagen så mötte vi upp en från den firman som har flyttgubbar vid förrådet. För att de ville kolla på förrådet. För att se typ hur mycket stora grejer det var och sånt här. För att kunna beräkna vad det skulle kosta då. För tanken var egentligen att vi inte skulle ha flyttgubbar. Men sen så hade vi ingen annan som kunde hjälpa oss som är liksom stark. För att jag kan liksom inte tillföra så mycket, för jag är så himla svag. Jag kan inte bära 17 stora tunga möbler upp för trappan och hissen. Alltså nej, det går liksom inte. Jag är så svag. Då insåg vi att nej men, då får vi skaffa flyttgubbar helt enkelt. Så det är löst nu i alla fall. Sen på tisdagen så var det besiktning av gamla lägenheten. Samtidigt då så lämnade vi över nycklarna till den nya som ska flytta in i lägenheten. Så det var trevligt. Hon är glad över sin nya lägenhet. Vi är nöjda och glada med våran också. Sen igår då så var det onsdag och då åkte vi och hämtade upp de nya nycklarna till våran nya lägenhet. Och det var lite kul för att när vi kom dit så kollade Carl så här en extra gång på liksom mejlet som han hade fått om vilken dagtid vi kunde komma. Och då såg han ju att oj, vi kom fel dag, vi kom en dag sent. Så vi fick lite panik och tänkte, hjälp, vad gör vi nu? Men sen som tur var så var det ju folk på deras kontor så att vi kunde hämta ut nyckeln smidigt och snabbt ändå. Så det löste sig så himla bra. Och nu är det torsdag. Jag har tagit en dusch som sagt, fixa mig och ja, today is the day. Jag är så taggad verkligen. Vi ska då helt enkelt möta flyttgubbarna vid förrådet klockan 10 för att öppna upp och så för dem. Så att de kan påbörja där. Och sen är det tanken att vi väntar på dem i lägenheten helt enkelt och tar emot grejer och så. Och alltså det är så skit för att det är så många som flyttar in där nu. Så att vi har liksom fått ett hisschema, alla som flyttar in. Så att vi har hisschemat då mellan 11 och 1. Så vi kan använda hissen. Så då har ju vi liksom klaffat in med flyttgummorna då. Att de kommer vid den tiden helt enkelt. Och förresten, det har jag inte ens kommenterat. Jag filmar med en annan kamera i den här videon. För att jag älskar ju Helene Torsgården. Och jag gillar verkligen hennes vidvinkelkoncept eller vad man ska säga. Och då tänkte jag att det vill jag jättegärna prova att filma med igen. Det som har hindrat mig från att göra det tidigare är för att jag har trott att det här objektivet, min systemkamera, har jag trott är hemma hos mina föräldrar. Men sen så nu under flytten så hittade jag ju det. Så då tänker jag helt enkelt att vi provar detta så får ni se lite vad ni tycker. För att just med flytten så vill jag verkligen att ni ska kunna få se så mycket som möjligt. Och det är det som är så bra då med en vidvinkel. Nu har inte ens jag hela vidvinkeln i. Men liksom, ni kan se så här mycket. Så sjukt. Men nu ska jag helt enkelt ta och fortsätta sminka mig. Jag ska lyssna på Pillow Talk och jag har en iskaffe. Nu har jag fixat mig och klockan är 08.36 och när jag satt och sminkade mig så fick jag ett, eller inte ett sms, det var UPS som ringde mig för att jag har nämligen beställt en dator och den levererades nu. Jag trodde, alltså det var så dumt för att det stod liksom inte vilken tid det skulle levereras paketet.
Så jag hade liksom hoppats att vi hade hunnit in till stan innan. Men nu ringde han att han stod där utanför. Så nu har han liksom lämnat paketet där. Med liksom en dator för mycket pengar. Så vi måste skynda oss dit och hämta min dator. Den står liksom utanför lägenheten. Men vi ska nu packa bilen med våra förnödenheter. Och sen så ska vi helt enkelt åka. Och Alfons, han kommer få stanna här en eller två dagar till. För att det funkar liksom inte att han ska, vad heter det, drälla runt den under flytten. Och så, han blir bara stressad av det. Welcome home. Min matta. Jag tror det. Det är ingen dag. Nej, jag trodde ju det. Eller den ska levereras idag med. Hi! Our home. We. Shit, vad sjukt, Carl. We are home. We are home. We are home. We are home. Jag ska gå och hämta paket. Klockan är i alla fall 09.29 nu och vi ska då vara i förrådet klockan 10 och låsa upp för flyttgubbarna. Någonting som är jättekul är att jag har teamat upp mitt företag, det är inget samarbete så. Men vi ska byta ut alla handtagen. Så kul. Så som ni ser här exempelvis så är det ju, de här handtagen ska vi byta ut och det kommer jag göra i en framtida video. Så att det ska bytas ut i hela lägenheten, i köket, i badrummet, i... Ja, allt. Så kul. It comes all the way from Germany. Den är jättemjuk. Fin. Vad säger du? Mm, det är bra. Mm. Det var faktiskt bättre än jag trodde, för nu har vi ingen soffa, men det märker vi. Nu är klockan 10.31. Vi har varit vid förrådet och öppnat upp åt flyttgubbarna och mätt upp dem där. Och sen så nu har vi varit och ätit en frukost på Espresso House, vad man nu säger. På Instagram faktiskt så hade jag en frågestund och då var jag, alltså, någon som hade lagt märke till det att jag inte filmar, att jag, alltså, filmar när jag äter och vad jag äter längre. Och så frågade hon om det och då tänkte jag att okej, jag vill ta upp det nu också. Att jag har slutat att filma vad jag äter, för jag vet hur triggande det är. Och har jag typ känt så här att mina vloggar går inte ut på mat, så då behöver inte jag ha med mat på det sättet. Jag kan filma att jag äter, att man ser att jag tar en tugga av någonting. Men jag tänker inte filma vad jag äter, hur stora portioner och så vidare. Och jag kommer aldrig göra en what I eat in a day. Ja, lite sådär bara. Nu har vi landat i lägenheten igen och flyttgubben har kommit och nu kommer det bäras ut massa grejer. Som att jag inte filmar andra människor i mina vloggar så får jag ta en liten paus här och de får packa in, eller såhär, vad heter det, bära in allting och sen så hörs vi sen helt enkelt. Nu är klockan 12.49, flyttgubbarna har precis lämnat och ja, nu ska ni få se. Här har vi ju lite grejer i köket, så, inte så mycket. Men nu ska ni få se, the shocker. Här står det. Det är kaos. Fullt med grejer. Och sen så här har vi lite grejer. Och nu ska vi se. Här inne. Så tanken är väl att vi ska börja bygga något, va? Ja, jag vet inte. Vi måste sortera bort lite grejer. Ja. Typ alla säckar kan vi slänga ut på balkongen så länge. Ja, precis. Säckarna är liksom kläder och sånt som ska in i garderoben, min nya garderob. Så vi gör väl så helt enkelt att vi flyttar ut det. Mm, så vi får lite arbetsyta. Ja, och sen så bygger vi garderoben här ute. Jag ska ta fram bara tvål och sånt så att jag kan gå på toa. Så jag bara... Vart det? Åh, där är någonting. Här har vi ett paket med lite nya grejer som jag ska visa er. Jag köpte handtvål och så på Rituals. Så det kommer bli så fint. Och sen kan man liksom återanvända de förpackningarna sen. Så att jag har det som en tvålhållare. Så först har vi
en hand wash. Och sen så har vi en hand balm. Så att det blir så här, står de bredvid varandra. Och sen också den här, det är en handsprit. Så kommer de att stå så här i köket. Hur snyggt! Och sen så liknande har jag då till badrummet. Så då har vi den här tvålen och den här hand balm. Alltså ser ni vad gulligt när det matchar på det här viset. Och sen en handsprit. Alltså, så bra. Så bra. Så bra. Nej, men det är sådana så små saker som gör så mycket i ett hem, Collis. Det visste jag inte. Eller bryr dig? Hade du velat ha en annan färg på den här? Jag hade inte brytt mig. Och sen, eftersom att jag beställde detta för ett visst pris så fick jag en gåva. Och då fick jag faktiskt en sån här mini fragrance sticks. Kan man ställa? Ja, det är för något. Det är som, du vet, med en vätska i så är det pinnar i. Du vet. Jaha. Så att det kommer doft, ja. Ja. Men nu är det här klar. Ja. En låda av 79 stycken. Ja. Se något nytt här också. Först också det här till köket, så köpte jag en sån här. Det är liksom ett diskmedel. Och det här beställde jag ifrån Nordic Nest heter det. Så det här är diskmedel som kan jag använda om den helt enkelt, så blir det liksom stilrent. Och sen också från Nordic Nest så beställde jag den här dörrmattan. Som är beige. Jättesnygg. Som sagt, små detaljer gör hemmet så snyggt. Coming to the end of a one-way street. Wish I could wake up, but it's not a dream. Staring at the wall right in front of me. Need to get away, I can stay right here. Every day I'm wishing that you weren't near. I cannot pretend that I do not care. Oh-oh. I keep asking why. Just still on my mind. Just been liking you since we're together. Klockan är 17:38 och vi har precis blivit klara med garderoben förutom vad heter det? Knopparna, för de måste vi borra och det får Karls pappa göra imorgon. För det kan inte vi. Men ni ser ju, hur fint. Dock, så här är ett mellanrum. Och där var tanken att vi skulle ha en sån liten garderob som är 50 cm. Men den fick inte plats. Det behövdes en centimeter till. Så det är sög. Så att listan är vägen upp. Det känns skönt i alla fall. Det blir väldigt fint detta. Tanken var att vi skulle sova här i natt. Men vi har ändrat oss. Vi har ju mycket grejer att hämta hos Karls föräldrar. Som inte fick plats i förrådet. Så vi måste ändå dit imorgon. Då är det bättre att vi är där på morgonen liksom. Att vi har sovit över och är där på morgonen. Och så kör vi ett glass. Därifrån helt enkelt. Jag väntar fortfarande på min dator. Det står i sms:et att den levererar. Att det är fram till 9 de kan komma. I kväll helt enkelt. Så vi får chilla kvar här helt enkelt. Det där blir faktiskt bra. Precis invigit våran dusch. Jag känner att nej, jag vill duscha nu innan vi åker till Karls föräldrar. För att jag var så himla äcklig som man är för en sån här dag. Och det var för himla härligt ska jag säga. Men klockan är liksom 8 och min dator har fortfarande inte levererats. Så jag vet inte vad som har hänt där riktigt. Men vi tänker att vi ska åka förbi det stället vi tror har paketet. Do I ever cross your mind? Maybe what we had is so hard to find. Wish I could go back, turn the hands of time. Whoa, whoa. Need to get away, I can stay right here.
every day I'm wishing that you were near. I cannot pretend that I don't. Klockan är 20:47 och vi har hållit på här i köket och packat upp massa grejer. Så att här har vi en början. Och även här bakom mig. Och vi har lite påbörjan här. Och sen här har vi bestick. Lite sånt här. Vi kommer behöva köpa något typ av underlägg. Eller vad säger man, inlägg. Det här ingick. Så något sånt mer. För det var väldigt käckt. Men now it's time to wrap things up. Men jag tänkte faktiskt så att jag ska avsluta den här videon. För vi ska som sagt bara åka och sova sen. Men jag kommer starta upp en ny vlogg imorgon. För att imorgon händer det mycket roliga saker. Soffa kommer, matbord och stolar och sådär. Så att det kommer bli skitkul. Sen ska vi fortsätta packa upp som sagt. Men glöm inte nu att prenumerera. För det finns många som kollar på mig som inte prenumererar. Vilket jag undrar varför. Och det hjälper jättemycket ifall ni gillar och kommenterar och så. För att då kommer mina videos upp som rekommenderande och sådär. Men ja, tusen tack för att ni kollar på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Eller i nästa video. Hej då!